Ska vi göra det? Om det!
Eccola.
Forskade de eller? Vad ska de känna på? Så nu! Ja, men vi satt oss lite vindstilla. Det blåser för mycket där. Vi kan sitta där. Ah, men vi kan sätta oss längst bak. Nej, nej, vi sitter. Nej. Ja, det är bra.